Hallå och välkomna till det tvådje copyracet. Mitt namn är... Line. Mannen som håller eventet är återigen Håkan Mästersäp Andersson. Den här gången kommer racet utspela sig här ute på denna åker. Istället för skogen som vi av någon anledning körde i sist och körde sönder våra kopplar. Åken är nyskördad av våran gode man, Bonde Luffe. Vilka leksaker, Håkan. Skillnaden mellan pojkar och män, det visar på deras leksaker. Precis, ja. Vi är alla väldigt exalterade, utom jag som är alldeles död inombords. Vi går nu över till introsekvensen medan jag går och dricker en flaska blekningsmedel. Jag går till dig. Jag har fixat det också. Tengvall kan jag utan till den här dagen. Vincent kan jag utan till. Min egen hustru känner jag igen. Filip känner jag igen. Jag har aldrig slutat där någonstans. Min son tror jag. Då hoppas jag det, om du tänker sätta dig i den stolen, Daniel. Då hoppas jag 56-45 du kör på. Jag kan ta fram scannen och kolla. Så när du kommer upp i luften och ser så banan syns det är lite svårt att se den här. Okay. Du ser ju att jag det är en nyansskillnad. Det är en nyansskillnad. Jag tror att jag klarar skärpen av banan. Nej, det här är för att ha kul. Exakt. Så hur känns det att vara här igen? Ja, nu slutar det ju nästan blåsa så där mycket också. Vad nu då? Måste använda sig. God dagar. Okej, Håkan. Okej. Som har min flight test på oss. Gissa på att många kommer krascha idag. Fast, ja, som sagt, det finns ju mindre träd än förut. Lite mindre träd här i skogen, ja. Du har inte tagit dina kakor. Ja. Det enda sättet för mig att gå ner i vikt är att jag lurar på alla andra och gå upp i vikt. Simon! Kraftverk, vad säger du? Det var fan länge sedan, det var 2 år sedan. Jag har till och med gjort anteckningar. Det här är hardcore advanced. Välkomna. Just det. Välkomna hit allihopa. Det här blir fler och fler varje gång. Det gör något så dumt som att flyga kopter på min bakgård. Våran bakgård. Det är jag, Håkan, även mer känd som Sapp Andersson. Min kära hustru, Katarina, den riktningen. Min äldste son, Viktor, den riktningen, dokumentationsavdelningen. Min mellanson Oskar, den riktningen, också dokumentationsavdelningen. Och min son Oliver, med den mycket vackra mössan, som kommer vara med och flyga här idag. För han är faktiskt den enda av grabbarna som kör själv. Kvall här. Och så Tuva, hans tjej. Hej Tuva. Våran lilla tomt här. Men vi äger faktiskt i princip marken här omkring. Så att det är jag som blir arg när jag sönder saker. Och inte någon annan. Laddbord finns där. Där finns 12 volt. Tråder från bilbatteriet och från den andra mojen där. Plenty space for friend. Så har ni något annat än FPV-grejer att vill flyga med, knock yourself out. Och då har vi då valt ut 4 stycken kanaler. Som är Fat Shark kanal 1, Fat Shark kanal 4 och Fat Shark kanal 7. Something.
tror inte han följer banan. Nej. Är det Olle som flyger nu? Jag vet inte. Oh my god. Det är våran bror där ute. Vi måste ut i smeten. Filma ännu bättre. Det här är viktigt. Oskar, har du sett något? Hur går det för honom? Det har inte gått bra förutom att han har fört en massa konstigt oväsen med den lilla maskinen. Okej. Och så tog det slut. Olli kraschade. Och han gjorde inte... Vänta, vad är reglerna med racet nu igen? Filma alla andra istället. Bra idé. På alla mina diagram med den blåa plutten switchen, inte det vita. Den blåa är switchen. Vi vill bara testa att åka med fyra systemet. Ja. Så här har vi det. Och så har vi struktur, typ en kanalstruktur. Han bara, Cybot, han har inga fly... Jag är koppelös. Cybot flyger raket. Han tog inte med honom. Så, vi tänkte alltså börja intervjua Kjell, men han är försvunnen. Jag skojar bara, han sitter där. God dag, herrn. Är det du som är den legendariska Kjell? Ja, det är jag som är den legendariska Kjell. Kåt Kjell. Åh, vad är det för legendariska saker du gör här, Kjell? Det jag gör är ju att jag har byggt den här, va? Och det här har varit ett helskotta. Jag har byggt om den här 3 gånger. Och jag har till och med lyckats orsaka en liten explosion i min lägenhet. Jag råkade kortsluta alltihop. Precis, det var den sista sladden som skulle på. Då kom det en röksvamp. Så här. Alltså på riktigt alltså. En mushroom cloud. Som var långsam. Det gick i slow motion bara... Och så åkte den upp så det var klockan 1 på natten och det var nästan så att jag började gråta. Okej, Cybot. Hur kommer det sig att du inte har med dig missiler idag som förra gången? Det blåser lite mycket för att skjuta missiler, annars kunde jag ha varit med och... Då hade jag hamnat precis. Borta i Strängnäs eller någonting om jag hade skjutit upp den. Ja, eller på han som tröskade borta. Det hade varit kul. Det är mycket fästingar i gräset. Aha. De har gått in och sitter och suger ur lipobatteriet. Aha. Det är såna här digitala fästingar som vill ha el. Hello gentlemen. Hello. Hello far. Hej min son. Med roliga hatten. Yes. Skulle du vilja vara med på en forcerad liten intervju? Hur känns det att vara du idag? Det här känns rätt bra faktiskt. Nu är lite folk här, det är lite kul. Nu händer lite grejer. Vad är ett exempel på grejer som händer? Ja, till exempel explosionen där borta. Du får lägga in den också i post-production. Jaha. Titta, ett flygplan. Oh my god, ett flygplan som exploderar. Filma, Johan. Oh my god. Far, såg du explosionen? Ja. Anyway. Far, har du flugit någonting idag? Nej, jag har inte hunnit göra ett enda dugg. Det är Oliver håller på för den där i familjen som har flugit än så länge. Varför de gröna propellerna? Det är för att man ska kunna kamoufleras, va? Så man kan flyga här på gräsmattan utan att någon ser, och så kan man köra in i Håkans kök och sen kan man hämta pizza. CH. Klicka på den tills du ser min. Ja. Nej då. Thank you.
Okej, okay, så budgeten verkar inte tillåta att vi har en mikrofon med i våran video, så jag får helt enkelt ha en strumpa och på en pinne och nöja mig med det. Så Oliver, hur känns det att vara en exceptionell dronepilot? Ah, jag flyger pojk. Vad sa du? Jag flyger pojk. Aha. Känns det bra att flyga? Det känns bra att flyga. Någonting händer där borta. Keep rolling on me. Det är okej, Olli. You did good. It's all good. You proved yourself worthy of something. Så, kan du fråga Oscar om att jag kan få tillbaka min strumpa? I want my strumpa. Please. Jag har ingen strumpa någonstans. Give me get my goddamn strumpa. Det är en del av mikrofonen. Give me my strumpa. No, yes. No. Vi pratar med kommentarer. Ja, precis. Det är precis. Den mest spektakulära kraschen hittills. Wow, rökmaskinerna. Ska jag ta eldsläckaren? Den är farlig. Alltså, den är inte tämd. Så det här är som ett ouppfostrat barn som är i puberteten, som precis har fått de första håren. Kom igen, Kjellman. Kom igen. Följer han banan på något meningsfullt sätt, eller? Kjellman från Kjellman. Du vinner länge. Ja, men då har vi en vinnare. Du har vunnit en RCT 270 idag. En RCT. Vi har en vinnare! I den hemliga tävlingen som man inte ens visste att de var med i. Här brukar inte vi ofta stå med bilen, Nikta. Ja, nu, det var allt för idag. Nu åker vi väl till Samir. Hämta mat. Hämta mat, nu kör vi. Mat. What the fuck, det är Jörgen! Det är Jörgen! Hej, Viktor. I have stolen your job. Hur känns det? Det känns bra. Hej, vad heter du? Precis, sitt ner. Sitt ner på få. Han är blyg. Okej, det är roligt att handla. Ja, till mig. Tack så mycket. Mm. Den här är död. Den vill inte. Den vägrar. Den strejkar. Den vill inte flyga rätt. Den här, den vägrar. Det är som Ryanair.